Titta. Åh, ja, Dutan. Duktig flicka. Duktig flicka. Riktig käkskada. Helt av. Vet du vad jag ska ha med på tanden? Nej, kniven. Nej, på tanden. Du fick ta på Håkan med, så han kommer med traktor. Ska vi lägga ut. Ah, så duktig Rutan är. Duktig flicka. Vad sa du? Du lägger inte ut några dumheter nu. Nej, det är ju bara det här som syns. Nej, det ska bara bra reklam. Tänk på att jag pratar med.